Ja, då blir det dags för seriepremiär här hemma i Frölundaborg. Gästen i lag är Rögle, J18. Vad tror du om matchen, Björn? Jag tror det kommer bli en väldigt, väldigt tuff match. Rögle är ett väldigt spelskickligt lag som jag vet alltid bra i år. Är de väl bättre än någonsin med sin 94-kull som ligger till grunden där. Så vi kommer få vara på tårna då. Det kommer krävas i man för att kunna ta hand om Rögle idag. Så att, det blir en spännande match. Ja, seriepremiären som var i söndags blev det förlust med 1-2 nere i Malmö. Om du vill sammanfatta den matchen lite kort, vad var det som gjorde att ni inte lyckades vinna matchen? Jag tycker vi gör en spelmässigt bra match nere i Malmö och killarna kämpar på stenhårt i 60 minuter. Och tyvärr så får vi ingen utdelning förrän ganska sent i matchen och vi hade kanske behövt ett tidigt ledningsmål, få lite energi där. Det uteblir tyvärr då, så att det blir tufft för oss att få hål på dem. Men spelmässigt ändå en bra match, så att vi tar med oss många positiva bitar från den här matchen in i dagens match mot Rögle då. Ja, tack för det och önskar lycka till i matchen. Tack så mycket. Ja, du har fått besök av William Haag, lagkapten för Frölunds J18 efter segermatchen mot Rögle 6-2. Gratulerar till segern. Tack så hemskt mycket. Vad var din styrka i den här matchen? Vad gjorde att ni kunde besegra Rögle? Den största faktorn tycker jag var att alla våra 4-5-er kunde jobba stenhårt och göra allt det vi är så bra på hela tiden, hela matchen igenom. Ja, nästa match är mot Mariestad på söndag. Hur ser uppladdningen ut framför den? Vi har morgonträning och eftermiddagsträning imorgon där vi ska träna in lite små grejer som kanske inte sitter, powerplay eller boxplay kan det vara. Skott ska göras och sen är det bara att ladda med mat och vatten för att göra det bästa av saken. Jajamensan, önskar vi lycka till och se fram emot en fin match på söndag. Ja, Anton Frisk kom hit, gratulerar till segern. Tack så jättemycket. Hur vill du själv definiera din egen insats i den här matchen? Nej, vi kom in i det bra redan från början och det var pickt hela matchen, så det funkar bra för våran femma. Ja, ni kanske inte är den spelskickligaste femman på isen, men gör ett väldigt bra jobb. Hur vill du själv symbolisera ditt eget spel? Nej, vi hela femma kör skridskor hela tiden och vi gör det vi är bra på. Tacklas, åka skridskor och ta de chanserna vi får. Ja, nästa match är mot Mariestad på söndag. Hur ser dagarna fram till dess ut? Nej, det blir ganska lugnt här på morgonen. Nu har vi redan träning imorgon och sen laddar vi upp lite finslip på lördag. Ja, tack för det. Önskar jag lycka till matchen på söndag. Tack så mycket. Ja, får vi ta gratulera till segern. Rögle 6-2. Tack så mycket. Vad var det som gjorde att ni kunde besegla Rögle, som är ett ganska starkt lag ändå? Ja, det var satt hårt åt, så det visste vi sedan innan att det skulle bli en tuff match. Men att vi hade bra fart tycker jag. Alla fyra formationer jobbade jäkligt hårt för varandra och körde på riktigt bra i 60 minuter. Så det var positivt. Ja, det stod 1-1 ganska länge in i första perioden där och sen gjorde ni två snabba mål. Var det något av ett matchavgörande i matchen där? Det tror jag, det var lite momentum där va, att de fick reducera där Rögle och fick lite energi och precis direkt efter kunde vi svara upp och ta över den energin som man ofta får av ett mål och det var väldigt viktigt och sen får vi dessutom göra ytterligare ett mål och så vi får lite andrum och vi får lite att spela på och det är ganska tacksamt när man får det mot speciellt Rögle som ett skickligt lag, så att det var ett bra tillfälle i matchen där som vi avgjorde på. Ja, nu väntar Mariestad på söndag. Hur ser dagarna fram till dess ut?
hem och vila ett par timmar här nu. Några timmars skön nattsömn och sen ska vi upp till morgonen och gnugga på HG. Lite specialträning där för våra killar. Och sen eftermiddagspass på fredag eftermiddag. Och tränar vi även lördag för specialgnugga lite inför söndagsmatchen mot Mariestad. Så att vi ska se till att förbereda oss på bästa sätt för att komma upp till Mariestad och kunna göra en riktigt bra insats även där. Då. Tycker vi har gjort två bra insatser hittills. Där. Nu fick vi inte vinsten med oss från Malmö sist, men idag fick vi 3 poäng. Och kan vi spela så här och jobba lika hårt för varandra så hoppas jag att vi kan ta matchen även på söndag mot Mariestad. Ja, tack för att önska lycka till på söndag. Tack så mycket. Hej och välkomna till Frölunda Junior TV här på YouTube. Här bredvid mig har jag Anton Frisk, en av de bästa spelarna i den här matchen. Med mycket tacklingar och full fart. Hur kändes det? Nej, det kändes ju bra här i inledningen av matchen. Och det var pigg i kroppen hela matchen. Och nej, det kändes bra. Och, tack för oss! Vi får göra mer!